Och jag bara skakar. Jag kan inte tro det är sant. Det var där vi kom. Fy fan. Alltså, den här är tung alltså. Ja, den är massiv. Vilken jävla sjuk fisk. Alltså det är helt stört. Det är något väldigt speciellt med årets första gäddfiskepass på öppet vatten. Efter en lång vinter på isen så är vi äntligen på väg ut i båt igen. Det är jag, Mogge och Jonathan Nellfors och våran polare Andreas Perdén, även känd som gäddmagneten Sulle. Det är tidigt på säsongen. Kallt vatten, trög fisk och långsamt fiske. Men det är också stora förväntningar och exakt rätt läge för riktigt stor gädda. Ja, det här kommer antingen bli skitbra eller så är det helt stendött. Ja, vårfisket efter gädda bjuder ju sällan på någon mängdfiske, men prickar man rätt dagar så finns chansen på en riktig drömfisk. Och trots att man haft hela vintern på sig att planera och se över utrustningen så känns det som en klassiker att glömma någon viktig grej första passet. Eller, som i mitt fall, packa ner fel hov. Titta här har jag inte. Det är minihoven med. Ja, vi har observerat det tyvärr. Det är göshoven. Göshoven är med. Men stor XL-hoven, den är hemma. Det är då det händer. Jag tror inte att vi kommer se mängd med fisk överhuvudtaget. Jag tror att det blir svårjobbat. Men jag tror att vi kommer ha chansen på en riktigt stor fisk faktiskt. Vi får hoppas där. Det är ju bara att se på skärmen här. Det är 2,4 grader i vattnet. Det är jättekallt i vattnet så de kommer kunna vara utspridda. Alltså på väg in. Kanske några som har varit väldigt tidigt på väg ut. Men jag har en känsla, på riktigt. Jag har en känsla att någon av oss. Det har man alltid när man är här. Någon av oss kommer ha chansen i alla fall på hon med stort D. Vi får se. Det blir väl du, Paris. Det var länge sedan sist. Nu kör vi i alla fall. Lock and go. Ja, jag har fiskat ett par timmar. Kallt i luften, kallt i vattnet. Men som tur är så värmer ju ändå solen. Och kallt i vattnet, det är liksom, ja, det är ju det så här års. Det är inte så mycket att göra åt. Så det gäller ju att anpassa betena. Du kör någon oleo. Ja, nu byter jag till en paddel faktiskt. Okej. Men jag bollar mellan paddel och twin tail, våran oleo då. Precis. Ja, det gäller ju att hitta beten som man kan fiska sakta när det är så här kallt. Bra! Det är fint! Fiskepassets första high fives sitter kanske inte lika bra som den brukar. Men det beror nog på att grabbarna är lite ringrostiga efter vintern. Gäddsäsongen sparkar igång. Kan vara 8 kilos kanske. Sjukt fin fisk. Oj. Ja, letar runt lite på förmiddagen och fiska djupt, fiska grunt. Testa, var kan de vara, var står de? Och så smackar det på, jag vet inte, vad har vi? 3 meter kanske? 3 meter sandbotten. Sopa i. Ja, den var fin. Riktigt fin. En riktigt bra start efter en kall och seg morgon. Andreas visar direkt var skåpet ska stå med en fin och välmatad gädda. Den första pusselbiten är på plats och nu gäller det att hålla koll på förutsättningarna kring vattentemp, djup och strukturer för att kunna hitta liknande ställen och förhoppningsvis fler hungriga gäddor.
Och när man väl hittar ställen man tror på, ja då lönar det sig ofta att ligga kvar och nöta lite extra länge. Faktum är att det ibland även verkar gälla ställen man inte tror på. Andreas levererar nämligen inte bara årets första spinnfiskade gädda i min båt. Han fixar även årets jinx redan under det allra första fiskepasset. Oj, vad lågt den blev. Den här exponerar. Ska vi sopa på här? Det skulle inte jag med tanke på vad vi har haft här. Det är i så fall då att det är kallt som ställer till det. Ja, men jag tror att det är lite för öppet. Bra! Snyggt! Den är bra. Håll i här. Den är bra. Fick man en jinxning. Vad sa du Sulle? Precis i anden hugg. Jag tror inte på det stället. Nej. Det är fin fisk. Ja, men det... En 90 kanske. Eller 80 eller? En utlek. Nej, den är fin ju. Ja, jävla ryggbreda va? Nej, inte så. Ja. Utlek. Ett kast. Satt och vila mig lite. Den där är utlek. Nice. Kolla där va? Kolla, en liten utlektrackare. Ja. Superbra take på den här. Vi är på väg in här, där är dagens andra. Vi är på väg in i viken. Fiskar oss inåt. Här var lite djupare du. Ja. Exponerat. Fint. Den där var inte på väg in, den var på väg ut med andra ord. Snyggt. Bra där. Efter Andreas jinx blir det återigen en lugn period utan kontakter och vi bestämmer oss för att testa en djupgrynna i hopp om att möta fisk på väg in mot grundare områden. Ute på så här öppna områden känns det extra viktigt att hålla ett öga på skärmen för att hitta betesfisk, temperaturskiftningar eller större individer som simmar i frivattnet. Vad är det Vad där? är det för jävla ross? Brax. Nej, det kan jag tala om för det där är inte. Det där är Lax. som jävla rostig jävla. Här ute på de stora djupen är det de riktigt stora fiskarna som dikterar villkoren. Och man får inte så många chanser, om ens någon. De riktigt stora gäddorna har blivit stora av en anledning. De är försiktiga, svåra att lura och tar inga onödiga risker i jakten på sin nästa måltid. Och som Jonte brukar säga, det här är helt fel vatten att missa hugg på. För det är inte speciellt supertätt mellan dem. Kolla här då. Hade du ett hugg? Ja, hade ett hugg. Du hade ett hugg? Jag hade ett hugg. Den här är helt ny. Oj. Vadå nu? Ja. Jag missade han var bara... Det är såklart extremt irriterande att bränna mitt första hugg för dagen. Men jag intalar mig att jag kanske kan få en ny chans i nästa kast. Men så har man ju kompisar ombord. Där sitter han! Härligt. Där sitter han! Jävla bra. Jag har inte. Bättre. Ja, nej bra. Ja, jo, den är fin. Åh, gött! Härligt! Det där är tjockis du. Ja, det kan vara. Precis. Snyggt! Ja, Den fan. där rackaren ni såg där. Ja, det var det. Han är inte skäl din fisk. Nej, han är bra. Det är ett litet Men det är frågan om det är den här alltså. Det är inte säkert. Nej, den här var inte så stor som jag trodde. Ja, man blir inte klok på det här fisket. Alltså det är ingen stor fisk. Men den är otroligt tjock. Kolla. Den här lilla krabaten är ute och käkar. I frivattnet. Kuperat 5-8 meter egentligen. Och det roliga är att jag såg ett eko på side image.
Jag bara, fan det ser ut som ett fint eko. Sen hade Mogge en smäll på en cappuccino-färgad olio. Och ska jag släppa tillbaks den här lite snabbt först, så ska jag berätta sen. Yeah. Ja, då hade Mogge en smäll på en cappuccino-färg. Ja, här är han förresten. Kan jag visa. Hade han en smäll på den här. Han sa, fan det var någonting. Så kollade han tailen på han. Och så, ja, kolla här. Nytt bete, så hade han en reva. Flippade jag ut mitt bete. Jättekompis. Och så bara pang, sa det. Jag trodde på ekot så trodde jag faktiskt att det var en större Det är inte fisk. säkert att det var samma fisk. Det kan ju Absolut, cirkulera fler. det Har vi lite flyt så. Men det är roligt, i alla fall när man kör så här djupa drifter, att hålla koll lite på side image. Vi kör ju väldigt traditionellt och bara kasta, driva, stå och prata liksom. Så det är liksom, vi har inte utökat tekniken mer än så. Vi har inte kört någon live eller liksom ingenting sånt, utan lite mer traditionellt. Men att hålla koll på siden kan vara riktigt bra för sig. Frivattnet, du får så bra träff och så bara så sopar det i. Ja, det var spännande. På den där va? Återigen kör vi pre-rigged olio. Verkar ju ändå som att det har varit, på de få fiskarna vi har haft så har ju det här varit melodin i kalla vattnet och kör en dubbel tail. De här har ni sett förut, VMC mustaschskallarna, men det den inte har sett är att den här kommer så här färdigriggad. Så är det pre-rigged soft olio. Så enklare för er där ute och bara smacka in en sån här i lådan. Det blir det nog inte. Allting är färdigt. Huvud, gummikroppen och stingen. Ready to go. Känns stället inte speciellt hett så flyttar vi oss till nya områden. Testar, letar aktiv fisk och kämpar för varje hugg. Och givetvis är det Sulle som levererar igen. Och det när det bara är kameran på Nällfors bröst som rullar. Ja, det är fin. Ändå helt okej. Titta. En liten snärta. Inte den största eller men... Nej men en fin fisk ju. Ja verkligen, alltid härligt med ett hugg. Ingen tveksamhet på den här lilla parven eller. Nu ska den få gå tillbaka så ska vi käka lite grann. Lunch ska vi ha. Det var lite som känslan gav, att det kommer vara en tuff historia att leta efter aktiv fisk. Och det är väl det som gör det så tidigt på säsongen, första dagarna eller första gäddpassen, som gör det lite klurigt men också spännande. Och det alla pratar om att man bryter ner ett vatten. Och sådana här stora vatten, det är ännu klurigare då. Och vi har pratat om det i många olika scenarion, men man delar upp det, i alla fall jag, delar upp det i sig olika steg. Och det är inte alla som kanske har koll vad vi menar när vi pratar om olika steg. Men man kan säga att man börjar fiska väldigt långt ut från en vik och sen så styckar man in det då, att man börjar djupt och sen grundare så slutar man längst in i viken. Vill ni veta mer och fördjupa er
ännu mer tekniskt hur man bryter ner ett vatten, så vet jag att det finns en videofilm med våran kära Mattias Holgersson i länken här uppe. Så klicka in på den så får ni se stor fisk och hur man bryter ner ett vatten. Va? Ja, det är bra. Ja, det är en liten. Ja, det kan vi väl ta. Han går upp i ytan. Den är bra, va? Bra, kanske se om man går in i göshoven. Men håll dig nere då. Den är tjock alltså. Kommer här. Kaboom! Det här kanske är dagens näst största fisk. Väldigt konstigt hugg, ett ganska hårt och snabbt hugg. Det var så att han nästan mötte upp den. Men de är bra kondis alltså. Titta! Ja, fin. Ja, stadig pjäs. Ja. Jättefin fisk. Jäklar. Det är lite tyngd igen. Ja, vackert. Riktigt snyggt. Nice. Scenförändringen är nu total. Från att gäddorna varit inaktiva och ointresserade under morgontimmarna har vi nu kontakt under princip varje drift. Eller kanske inte vi. Jag personligen är helt iskall, men som tur är så fiskar både Jonte och Sulle riktigt bra. Och jag får helt enkelt nöja mig med att filma, ratta båten och glädjas åt mina polare som får hugg efter hugg i kvällssolen. Och det är inte det sämsta det heller. Speciellt inte med facit i hand. För den här kvällen är långt ifrån över. Ankrar. Parkerar. Tar du min? Ja. Den är lång. Jättefin fisk. Vilken kväll. Nu är de aktiva. Det är lite sydvind. Kanske det som har fått dem aktiva. Det är inte riktigt lika kallt i vinden och det känns liksom. Pum, nu är de på gång. En till fin fisk. Jag vet inte. Kan det vara kring meter? Riktigt så stabbig fisk. Bara klappa i. Han är het, Andreas. Ja, han är het som en strykjärn. Ja. Det är därför han bara får följa med ibland. För att jämna ut oddsen med oss andra dödliga. Då blir det höger i andra för. Ja, snyggt. Nu är det på G. Så nu lär vi slappa tillbaka den lite snabbt här. Ja, det kan man verkligen säga. Efter en trög start på dagen har gäddorna kommit igång i takt med att solen värmt på och den lite varmare vinden från syd tryckt in varmare vatten i vikarna. Och ni vet känslan när varje kast känns stekhett och man håller lite extra hårt i grejerna. En bra fisk. Ja, den här är bra. Den här är jävligt. Det är 120. Den är jävligt bra fisk. 120. Det är PB, det måste vara PB. Det måste vara PB. Det måste vara PB. Nej, men det är längd va? Är den 120? Ja.
Andreas. Ja. Ja, jag vet inte. Jag bara sopar på ett monster här. Får se om det kanske är en plussare. Jag vet inte. Här är en skakis. Ja, det är den bästa känslan, eller hur? Ja, helt sjukt. Ja. Min vän, det ligger en riktigt stor fin fisk i håven. Det är väl dags att ta reda på vad vi har att göra med här. Tar du stjärten? Är du där? Ja. Den är 120 exakt. Den är 120 exakt. Varsågod. Här. Första 120 i livet, det var där vi kom. Fy fan. Alltså, Den här är tung alltså. Ja, den är massiv. Det här. Vilken jävla sjuk fisk. Alltså det är helt stört, fattar du? Fy fan. Och jag bara skakar. Ja, det är så vackert. Helt sjukt. Ja, 12-1. Det är mitt PB också på vikt och längd. 120 centimeter och 12,1 kilo. En riktig praktfisk och ett nytt väldigt välförtjänt PB till Andreas. En helt magisk fisk. Det är något väldigt speciellt med gäddor som passerar 12 kilo och 120 centimeter. Gratulera gärna Andreas till hans nya personbästa i kommentarerna. Längd PB och vikt PB. Ett hektar, men det är Ett hektar, det är mycket. många år. Sjukt. Att se den majestätiska fisken simma hem igen känns som en perfekt avslutning och vi styr mot hamnen med nya minnen, är på knogarna och ett nytt personbästa. Det här är gäddfiske när det är som allra finast. Kom ihåg att prenumerera på kanalen och lämna gärna en tumme upp om du gillar filmen. Tills nästa gång vi ses, ha det fint och skitfiske på er!